Under söndagen var det dags för tredje sändningen för säsongen och då blev det minst sagt fart och fläkt på scenen. Nanne Grönvall och Brolle satte tillsammans med The Boppers Liv på aftonen. Inför programmet delade Nanne med sig av en bild på sin Instagram där hon skrev om tankarna inför kvällen. Det blir rock och massor av ös. Vi kör nya låten, Our Winter Song varvat med nostalgi, rocklåtar och massor av snack. Brolle och jag gör bland annat låten, Jackson, för första gången tillsammans. Ska bli så galet kul att få höra detta med härliga gänget, inför vår kommande turné i Novdäck. Och ös blev det utan tvekan. Livligt, lekfullt, begåvat och härligt, så skulle deras tid på scenen kunna sammanfattas. I kommentarerna på Bingolottos Facebook-sida är det nu många tittare som hyllar artisterna rejält efter deras insats i programmet. Så himla bra ni var, bästa Nanne och Brolle. Bästa musiken ikväll, och de fick spela klart. Boppers ni äger. Det var full fart i Bingolotto-studion ikväll. Både underhållning, skoj och spex, spel och tävlingar. Och så den härliga musiken som Boppers och de andra bjöd på. Jättebra kväll. Tack för ett jättetrevligt program och underbara artister. Tidigare har Nanne berättat för Nöjeslivet att hon tycker det är väldigt roligt att spela och jobba ihop med gänget. Jag har åkt på turné både med Brolle och Boppers och dem tillsammans. Jättekul, rocken förenar oss och vi trivs jättebra och har jättekul när vi jobbar ihop, har hon sagt. Hon beskrev då även Brolle som otroligt snäll och god. Vi har väldigt roligt ihop. De är ju så duktiga, både Brolle och Boppers, förklarade hon.